Varmt, varmt välkomna. Jag blir så himla glad att ni är här, att ni är så många. Man vet aldrig med kritikersalongerna. Men här hade man kanske kunnat gissa att Hollybäck skulle locka ganska många. Så jag heter Sofia, jag jobbar här. Jag vill bara säga välkommen egentligen. Och så ska jag liksom lämna över micken till Jenny Högström som är vår kritikersalong-moderator. Och hennes gäster, Cinciana Ravino och Naima Chabo. Så jag tycker att vi kanske bara kan hälsa er väldigt välkomna med en applåd. Tack Sofia. All right. Ja, nu sitter vi på höstens första kritikersalong och vi ska prata om Michel Houellebecqs Serotonin som kom på franska i januari och översattes till svenska och den kom i oktober i år. Så Cinciana Ravini recenserade boken i GP när den kom på franska. Jag recenserade den i Sydsvenskan och du recenserade den i bland annat Borås tidning. Och kritikersalongen är tänkt att sätta fokus på kritiken och är väl tänkt också att ta vid där dagskritiken slutar. Som kritiker har man sin deadline och man har sina 3000 tecken och sen är det klart. Men nu har vi möjlighet att fortsätta det här samtalet och kanske också revidera vår egen kritik. Eller i alla fall fördjupa och nyansera den. Så det är väldigt kul att vara här med er. Själv har jag en ganska lång relation till författaren Michel Houellebecq. Innan vi börjar så vore det kul förresten att se hur många som har läst boken. Det var ganska många, vad kul. Jag hoppas i slutet tänkte jag att vi tar in publiken. Så ni får gärna fundera på synpunkter och frågor och reflektioner under tiden. Men Houellebecq debuterade ju på 90-talet med en essäbok om H.P. Lovecraft som heter Emot världen, emot livet i Kenneth Clements översättning. Och sen så småningom i slutet på 90-talet så debuterade han som romanförfattare med Konkurrens till döds. Och sen så har han skrivit romaner som Elementarpartiklarna, Plattform, nu senast Underkastelse som kom 2015 tror jag. Sattes upp i Göteborgs stadsteater också något år senare. Ja, jag skulle väl kalla mig för Houellebecqian. Men vad har ni själva för liksom, förhållande till författarskapet liksom, innan vi börjar med själva romanen? Cinciana, vill du börja och säga något? Ja, kanske jag. Hallå? Yes. Jo, det är svårt att inte vara Houellebecqian när man bor i Houellebecqistan, skulle jag säga. Det känns ju liksom som att vare sig man gillar honom eller inte så de flesta författare förhåller sig till honom idag. Så han är ju helt, ska man säga, han är ju som en, i alla fall för min del, en referenspunkt. Du bor i Paris, ska vi kanske tillägga. Ja, kanske man ska tillägga också. Och, men... Vad vill du att jag ska börja med? Eller ska jag säga något mer om min förhållning till Houellebecqiska? Vi går runt laget först. Ja. Men jag kanske är den minst initierade och minst... nej, jag ska inte säga övertygade, men av Houellebecq-fantasterna här. Jag läste Plattform och Refug och Elementarpartiklarna i början av 00-talet. Men det var egentligen först med Kartan och landskapet och Underkastelsen som jag sällade mig till skaran av hängivna beundrare kanske. Okej. Om vi då ska gå in lite grann på era recensioner av den här romanen. Ska vi säga någonting kanske om vad den handlar om först? För den som inte har läst den. Alltså rör sig om en fransk man i medelåldern som heter Florent Claude. Vit fransman, desillusionerad, liksom alla Houellebecqs antihjältar, manliga huvudpersoner.
som lever i ett ganska dysfunktionellt förhållande med en yngre kvinna som han lyckas ta sig ur, och eftersom han inte kan göra slut uppenbarligen med henne så går han under jorden. Och för detta så måste han hitta ett hotell där han kan röka. Det är oerhört viktigt. Det är liksom hans mål i livet typ. Och ifrån det här sunkiga hotellrummet så ser han väl tillbaka på sitt liv och på sina gamla kärlekar och de möjligheter till lycka som han hade och som han har missat, kan man väl säga. Serotonin refererar ju då till ett antidepressivt antidepressiv medicin helt enkelt, som har ju vissa biverkningar, bland annat att ta bort libidon och potensen, och det drabbar ju Florent Claude. Och i Houellebecqs universum kan man väl säga att avsaknad av libido och impotens är på sätt och vis en levande död. Och under loppet som ja, det här försiggår så analyserar han sin samtid. Vill ni flika in någonting? Jo, alltså det här med serotoninerna, så det är vi kan gå in på det liksom, att det är först, tror jag, det har att göra med att han ser just det här manliga impotensen som också västerlandets impotens, att den sammanfaller i alla fall i början, skulle jag säga, om ni håller med om det, med västerlandets undergång och mannens undergång. Så att sen är det också, tror jag, väldigt parodisk drift med liksom hela farmakon. Han är ju liksom, när han kommer till den här psykiatriken, om ni kommer ihåg honom, han driver väldigt mycket med psykoanalysen och psykiatrin, som heter Azot. Som jag tror, jag har en teori om att han kanske syftar till Cazot, som är en fransk romantisk författare som skrev en roman som handlade om begäret. Och då är det djävulen som kommer fram till protagonisten och frågar Que voy? Vad vill du egentligen? Och det är ju psykoanalytikerns roll idag. Jag vet inte om vi har vissa psykoanalytiker här med oss ikväll. Att Houellebecq är emot hela psykoanalysens idé om att man ska följa sitt sanna begär. För vad gör det med oss? Jo, det gör oss egoistiska. Så jag tror också att det är en underliggande kritik av psykoanalysen och psykofarmakan. Apropå titeln. Vad tror du? Nej, jag tänkte bara säga att jag tyckte att det var intressant att det tog så lång tid innan du kom fram till att, ja just det, och det här är också en roman som handlar om depression. Jag tänker att, för det är någonstans så den marknadsförs, det är det som titeln bygger på och så vidare. Men det handlar egentligen väldigt lite om depression, som jag läser den. Och den här depressionen han verkar ha verkar vara ganska mild. Eller så är det där påhittade läkemedlet, vad heter det nu, Captorix. Väldigt effektivt. Det som Asterix som Jenny sa. Han lyckas ändå företa sig ganska mycket i den här. Ja, exakt. Det finns någon slags konstig dynamik i det där. Det handlar, eller det skrivs den här depressionen och den här sorgen, men den märks inte så mycket. Nej. Bland annat åker han ut på en resa där han söker upp sin gamla studiekamrat. Jag vet inte, ska vi nämna det här agronomspåret också? Bara, ja, det tycker jag, absolut. På bordet, ja. För det agronomspåret. Färdutredningen. Ja, precis. För Florent Claude är utbildad agronom. Och har jobbat liksom Houellebecq. Liksom Houellebecq, vilket jag tyckte var väldigt intressant. Ja, jag kan återkomma till det senare. Men jag tyckte det var väldigt intressant att få läsa det. Att han faktiskt hade den utbildningen. Så det finns också, han söker upp sin gamla studiekamrat Emeric. Som är en fransk adelsman som har bestämt sig för att försöka förvalta familjens gods. Och bedriva jordbruk där helt enkelt. Och det går åt pipa. Och det hela slutar med att han begår en sorts självmord i en manifestation. Han provocerar polisen tills de skjuter ihjäl honom tillsammans med en massa jordbrukare. Så det här är liksom den politiska biten av den här boken, kan man säga. Och det är ju också den biten som för romanen kom ju i
januari. Alltså det förebådade gula västarnas protester väldigt mycket. Och liksom hela det här liksom... Precis, men det kom efter, det hade gula västarna pågått i 3-4 månader tror jag. Det är sant, det är sant. Ja. Men det var ju ändå men, liksom... Men han hade säkert slutfört den innan, för i Frankrike har de ju oftast ganska lång framförhållning, 6 månader innan. Så att han har ju förutspått den, absolut, det tror jag. Mm. Men han är också kompis med Erik Tron, så jag tror, alltså gula västarnas, en av ledarna, så att jag tror han måste ha vetat att den var på väg att ske, den här revolution. Just det. Mm, det var precis. Och de gamla kärlekarna och den här vänskapen. Och någon typ av liksom ändå samhälleligt uppror liksom. Mm. Du, Cinciana, du beskriver i din recension Houellebecq som en visionär sociolog, sårad romantiker och jävulusisk marknadsstrateg. Ja. Jo, men alltså, jo, han är alltid svårt att hålla med sig själv. Jag brukar aldrig, kanske inte säga det för min chef, men jag brukar aldrig hålla med mig själv dagen efter. Man säger, man tycker en sak vid en viss tidpunkt, men jo, men där håller jag med om mig själv, tror jag. Men han är också, skulle jag säga, absolut profet, apokalyptisk profet, men också romantiker och jag sårad. Och det går, tror jag, ihop. Faktiskt. Och samtidigt är han både progressiv och reaktionär. Och jag skulle också säga att han någonstans också accelerationistisk. Han skulle, tror jag, vilja att världen gick under snabbare, och helst med honom själv då, jag pratar med Houellebecq nu. Men också decelerationist, för att han kritiserar ju liksom moderniteten framfart. Så för mig är han ju liksom både och hela tiden liksom. Det är ju svårt att få honom i ett fack, och han är ju så bra på att leka med alla. Jag tror just också att marknadsföringsstrategi, att helt enkelt inte liksom sätta ner foten, för då förlorar han ju potentiella läsare. Men det är ju bara en hypotes. Du, Naima, du beskriver Houellebecq som en unik blandning av skarpsynt samhällsanalys, kulturkonservativt gnäll, barnsliga provokationer och rent trams. Ja, och det menar jag väldigt positivt. Mm-hmm. Yeah. Men du är ju också besviken. Du är också besviken på Serotonin som roman. Jag är besviken. Ja. Nej, men jag tror att mitt första intryck av den här romanen var att han har skrivit den lite hafsigt och snabbt sådär, lite slarvigt. Jag tycker att stora delar av den upprepar sig, både att den upprepar saker som han har gjort i tidigare böcker, men också att den går lite på repeat i sig själv med alla de här kärlekshistorierna och så vidare. Jag tycker kanske inte, för mig, nu, vi ska prata om humor. Jag kommer inte ihåg vem av det som skrev att det här är den roligaste boken han har skrivit. Och det tyckte jag, det ska bli väldigt spännande att prata om. För jag tyckte just att för en gångs skull så blir han faktiskt lite tråkig här, tycker jag. Att han någonstans inte blir, han är vitsigare än vanligt i den här boken. Och han har en huvudperson som är vitsigare än vanligt. Men han har också en huvudperson som är tråkigare än vanligt. När Florent Claude är ju en urtråkig gestalt. Och det är kanske det som någonstans färgar av sig på den här boken. Där jag tycker att han liksom, han kommer, det går aldrig liksom tillräckligt långt i den här samtidstematiken. Det handlar inte egentligen om depression. Han håller på lite med det sådär. Det blir lite roliga scener där med den här psykoanalytiken. Men det är liksom, det händer inget där. Det händer inget riktigt med de här jordbrukarna. Det håller jag med om, men okej då, men jag tycker att det händer för mycket för att det skulle vara en gestaltning av det depressiva tillståndet kanske. Men det här jordbruksspåret är inte heller som att han, jag tänker det här finns ju en sån fantastisk källa till nörderi på det här Houellebecqska sättet, att han verkligen går in i små detaljer och liksom tänker hela liksom EUs jordbrukspolitik, vilket system för honom att liksom sätta tänder i. Men han har liksom inte riktigt brytt sig. Och då börjar jag undra när du säger att han är faktiskt agronom. Om är det därför? För jag tänkte så här, han orkade inte riktigt göra research. Men han kanske tyckte att han inte behövde göra research. För att han kan det här fältet på något sätt. Och då blev det inte kanske tillräckligt intressant för honom att gå in i. Jag vet inte. Jo, men för jag inflika där. Jag tror faktiskt inte att han vill skriva uppbyggliga romaner. Och visa liksom, nu har jag gjort min läxa, titta vad duktig jag är. Liksom, jag tror inte det är som är hans grej, utan han vill ju att folk ska... Han är ju, en av hans förebilder är ju Sir Arthur Conan Doyle. Liksom, att han vill ha en bladvändar liksom, rytm på
alltså att storyn ska vara liksom, du vet, den ska ta oss framåt, och därför tror jag att han inte vill liksom gå in för mycket i detaljer och liksom forska och sådär. Jag måste säga att jag blev uttråkad redan av det han skrev om EUs jordbrukspolitik, så jag är ganska tacksam att han inte tog det längre. Okej, okay, då kanske vi läser lite olika, för jag tror att jag går igång när han liksom gör de där utvikningarna. När han börjar skriva 3 sidor om hämtmat, liksom, då blir jag så här: wow, det här är så kul. Ja, men hämtmat, okej, okay, men EUs jordbrukspolitik. Men då kan man lika gärna läsa Wikipedia liksom, om texter. Och det är en ny trend nu, att härma Wikipedia-estetik. Jo, men det var väl en debatt om någon tidigare bok, där han liksom hade snott från Wikipedia. Var det vad heter den? Kartan och landskapet, eller? Det kan ju stämma. Ja. För det handlar ju om turism liksom, väldigt mycket i Frankrike, och då var det någon liksom avsnitt som var smack från Wikipedia. Men det är också någonting med liksom hela så här dramaturgin. Nu är jag i och för sig inte alls den som liksom är en strukturell läsare i vanliga fall, men det är också något med liksom de dramaturgiska bågarna här, att det är liksom, det är väldigt kort. Det är liksom vi introducerade för någonting lite hjälpligt, och sen tog det slut. Och så kommer någonting nytt, och sen tog det slut. Och jag, där tycker jag också att det känns lite slappt på något vis. Men du tycker det är hans roligaste? Eller håller du med dig själv om att det är hans roligaste? Jag skrattar jättemycket, för att jag tycker oftast det är roligt med folk som, som man säger, lite alltså, misslyckade. Och han är ju liksom en antihjälte utan dess lika i den här romanen, driver han också med sig själv. Han gör ju pastisch på sig själv väldigt mycket, Houellebecq. Och sen tycker jag i för sig det här med vad du säger, att man, det var en grej som du skrev liksom apropå kärleken, och kanske inte kommer gå in så mycket på det, eller kan vi inte göra det, snacka om kärlek, för du, jo, var ju, vi ska snacka om kärlek. Ja. Det är där jag tycker han är slapp, för jag tycker det är så synd att han inte vill bli älskad, verkligen verkligen älskad och hyllad av kvinnorna. Och jag tror att det har att göra med att han, som sagt, inte vill skriva en uppbygglig litteratur. Du var ju... Och sen, apropå... Ja, jag hoppar för mycket fram och tillbaka. Jag tror att du kanske hade ett utdrag ur romanen som handlar om kärlek. Stämmer det, eller nej? Det har jag, fast ja. Är det ett bra diskussionsunderlag, eller ska vi liksom... Kan vi ta det lite senare? Ja, eftersom jag tänker att det är, liksom, det är lite... Jag tänker det är undantaget, okay, som bekräftar regeln, okay, okay. Snarare än regeln. Ja. Går det? Det är klart, absolut. Vad ska vi prata om? Ska vi dra i kärlekstråden? Ja, det tycker jag verkligen. Du har ju skrivit att kärleken, liksom, för att det är på något sätt en roman som ska handla om kärlek. Eller han är ju en romantiker, en sårad romantiker som du skriver. Fast jag tycker att det är synd att han gör det. Mm. Och du skriver ju att kärleken är författarskapets blinda fläck. Mm. Och det är väl det som ni kommer att övertyga mig här ikväll om att jag har fel i. Men om jag försöker hålla fast vid det då, så tänker jag att... Jag blev jätteglad att för jag tänkte att säga, men ja, nu skriver Houellebecq äntligen den här liksom kärleksromanen. För det finns, jag menar, relationer är ju ett jättestort tema. Sex är ett jättestort tema i alla hans romaner. Men det är någonting liksom som händer när det där liksom... Det där som alla hans karaktärer någonstans eftersträvar på ett medvetet eller mindre medvetet plan inträffar. Att de hittar den här partnern. Det är som att det liksom... Det är bara ett ljus som bara slår om från rött till grönt. Och sen finns det inget mer att säga för texten. Det är liksom bara en... Och sen lever de lyckliga alla sina dagar. Det finns en sån. Och sen skriver ju Houellebecq tragedier. Så han ser ju till att det kommer liksom någon yttre faktor, en sjukdom, en terrorattentat eller en olycka eller någonting som förstör det där ändå. Men det är aldrig liksom, det finns ingenting i relationerna utom det rent kroppsliga. Men just klär, när han skriver om klär, är den ju nästan metafysisk kärlek. Men liksom, den är ju väldigt, alltså när han skildrar hur hon tittar på honom, och så alltså, den är väldigt ofysisk kärlek. Det är där jag tycker att han går tillbaka till en gammal klassisk romantisk begrepp. Alltså kvinnan. Vem är det? Claire. Det är ju skådespelerskan. Stora kärlek som han letar upp i slutet och nästan på väg att skjuta ner. Alltså Camille. Nej, vänta. Camille menar du? Camille, förlåt. Förlåt. Ja. Claire, det är skådespelerskan som liksom har väldigt omedelbart förhållande till sex. Men, precis, jag tänkte på Camille. Förlåt, vilken lapsus. Camille är väl 19 typ när de träffas. Och exakt. Det är så här love at first sight.
Där är ju inte, förlåt, där är inte fysisk kärlek så mycket. Utan det är mer en... Nej, men det händer ingenting annat. Jag försökte verkligen leta nu, för jag försökte ändå säga, okej, de kommer skjuta på det här. Vad ska jag säga? Vad behöver jag? Och det jag kunde hitta, det var liksom en scen där han beskriver då... i efterhand, han sitter och minns det här och längtar tillbaka till den förlorade kärleken. Jag har två bilder av Camille. Det ena är när hon står i gräset och så beskriver han vad hon har på sig och hennes ögon strålar av lycka. Punkt. Det andra är när hon suger hans kuk. Det är de två bilderna man får. Man får ingenting mer. Och när hon suger hans kuk, då är det bara någon slags totalt osjälvisk gåva. Jo, för att han säger att horon, det anledningen till varför han lämnar den här japanska kvinnan, det är att hon inte är en bra, tillräckligt bra hora. En bra hora är en hora som är generös, som inte väljer sina kunder. Altruistiskt ordet du använder, Jenny. Och sen har ju väldigt, alltså det är ju hela den här horan och madonnan, va? Han kan inte se att kvinnans komplexitet, hon är antingen eller liksom. Och jag tror att i det här, han sa en gång att en mans liv kan delas upp i två faser. Den första kommer han för tidigt. Och i den andra fasen av livet kommer han för sent. Och det är liksom, till och med sig själv, det är spikande. Så att det är ju... Men det är liksom... Det är det här med romantiker. Romantiken är ju liksom... Jag förstår sig inte på kvinnor. Det fick jag faktiskt till och med Horace Engdahl en gång att erkänna att den sista grisen är ju en sårad romantiker. Och varken sårad romantiker förstår sig på kvinnan. För hon förblir en idealfigur, va? Eller liksom griset, svinet. Då. Men då är det ju också som du säger. Det finns ju inget där. Nej, jag tänker att det finns inget där. Och jag undrar om det ens liksom... Alltså, är det ens romantik om det inte finns någon liksom... Alltså, det är så totalt avpersonifierat. Det råkar bara vara så att dina behov sammanfaller med mina just nu. I tiden. Tid och rum. Och då har vi den perfekta sammankopplingen. Man kan se det lite som... Och det är ju så han gör generellt. Men liksom han tittar på människor som han tittar på bakterier i ett mikroskop. Oh, titta! De där hittade varandra. Eller liksom. Men det finns ingenting mer. Jag tänker, det går inte att tänka sig hans gestalter olyckligt förälskade. Han skriver i den här boken att män då framförallt. Män älskar som är följd av... långvarig upprepad sexuell tillfredsställelse. Det är liksom en effekt av den här liksom, den konstanta vanan av att bli tillfredsställd. Och sen till slut kan man inte riktigt klara sig utan den. Och det är det som vi kallar kärlek. Men kvinnorna börjar i den. Precis. Och kvinnor, och där kan man ju tänka sig att men, han kanske har männen, på ett sätt så är han ju liksom mycket mer generös mot kvinnor. Kvinnor blir mer komplexa gestalter på det sättet att de har den här förmågan att uppoffra sig, de har den här förmågan att se andra, att bygga upp någonting, att föda liv och så vidare. Och det kanske liksom på ett sätt skapar någon sorts avund, eller borde åtminstone skapa någon sorts avund hos de här männen som har så svårt att finna mening, för att även om kvinnans mening är helt meningslös så upplever hon åtminstone att hon lever ett meningsfullt liv, så länge hon har någon att uppoffra sig för. Ja, samtidigt så om Houellebecq hade förstått sig på kvinnan så hade jag kanske inte läst honom med samma fascination. Liksom. Man vill ju inte läsa böcker som är där författaren gör, alltså har begripit hur allt hänger ihop och hur man ska vara. Men då hamnar man ju i den här uppbyggliga litteraturen och den är ju, tycker jag personligen, väldigt tråkig oftast. Fast jag är verkligen inte ute efter att han ska vara uppbygglig. Jag håller helt med om att det skulle sabotera hela hans projekt och göra hans böcker jättetråkiga. Det jag tycker är att det som händer för mig när det där gröna ljuset börjar lysa och det bara blir happy happy liksom, det är att han släpper det där liksom, det här maskineriet som liksom mal sönder allting samtidigt. Och där tänker jag att där blir han ju också, där går han med på vårat samhälles ideal eller vision eller ideologi om parförhållandet som den ultimata och enda lyckan. Och det skulle jag vilja se honom förstöra. Men det händer... Förstöra på vilket sätt? På samma sätt tänker jag, som att han, liksom, som han går in i olika andra sammanhang där vi tänker att vi agerar rationellt eller vi tänker att vi gör någonting meningsfullt, men han sätter in en karaktär där som har en helt annan motiv
bild på något sätt och visar på hur de här påstått meningsfulla aktiviteterna egentligen är helt meningslösa. Så att jag tänker att det finns något där som jag skulle vilja ha hans blick på det, men jag får inte riktigt det. Fast kännetecknande för relationerna i Houellebecqs romaner är ju på något sätt så här, om de har nära relationer så är det ju alltid någon typ av samförstånd. Absolut. Ja. Mm, det är ju det. Ja, de måste liksom hålla med varandra. Och det samförståndet är ju ganska banalt i sin natur liksom. Alltså man går tillbaka till hans biografi, liksom liv, hur han, vem som har uppfostrat honom. Det har jag gjort nu. Jag har läst den här fantastiska biografin som beskriver liksom hur han för första blev lämnad av båda sina föräldrar. Hans mor säger att det inte alls hon som har lämnat honom utan han som har lämnat henne för sig. Och sen vem är det som har uppfostrat honom? Jo, det var ju hans mormor. Först farmor, förlåt, och sen mormor. Och hans stora dröm, det är ju att få ha en kvinna som kan älska honom som hans farmor och mormor gjorde. Och få den här alltså stora grytan med kött i som har kokat i flera timmar. Och det är för honom symbolen för lycka. Och det får man inte glömma liksom. Och jag ska inte vara skvallrig, för jag tillbringade faktiskt en hel kväll med hans dåvarande tjej. Jag var på bröllop på Houellebecq där med hans tjej. Det var på väg att... Va? Det var inte Marie-Pierre, det var ju... Jag kommer faktiskt inte ihåg vad hon hette. Hon jobbade som redaktörsassistent på Flammarion. Och de var ihop några år. Och då berättade hon att en dag så kom Houellebecq hem med en sån här gryta. Han älskar ju liksom, vad heter det, ustensido kuisine, alltså vad heter det? Köksredskap. Han brukade liksom hålla på med sån här skrapgrejer och skicka in olika frågor att man kunde få från affär och sånt och få samlade på köksattiraljer. Så kom han hem en gång med en sån gryta som man kokar så här flera timmar, ni vet, med sån här presstrycksgrejs. Tryckkokaren. Yes, nu ska du bli kvinna på riktigt, va? Så att, och det... Det tycker jag genomgår, alltså genomgående tråd i hans romaner, liksom, att kvinnan ska på något sätt vara där hemma. Och husmål, sexuellt taxa, och sexuellt självrörelse. Och så här, förvandlas över en natt, så här, eller på natten till horan. Då. Hora Madonna, liksom. Vart hon... Än om du är inspirerad. Okej, men ska jag läsa nu då? Och för att det inte ska bli så vansinnigt, vansinnigt långt, för nu har vi ändå lite tempo här, så ska jag berätta först att det handlar om huvudpersonen Jean-Claudes föräldrar. Och den tidpunkt när hans far fick besked att han hade en obotlig cancer i hjärnan. Man fann dem en vecka senare, utsträckta bredvid varandra på den äktenskapliga sängen. Min far, som alltid var lika mån om att inte ställa till med besvär, hade förvarnat gendarmeriet via brev och till och med lagt extra nyckeln i kuvertet. De hade tagit produkterna tidigt på kvällen. Det var deras 40:e bröllopsdag. Döden hade kommit hastigt, försäkrade mig gendarmen vänligt. Hastigt, men inte omedelbart. Av deras ställningar på sängen kunde man ana att de velat hålla varandra i handen ända till slutet. Men under dödskampens konvulsioner hade händerna tappat taget. Hur de hade skaffat produkterna skulle man aldrig få reda på. Min mor hade raderat sökhistoriken i hemmadatorn. Det var helt säkert hon som hade tagit tag i saken. Min far avskydde datorer och i allmänhet allt som kunde påminna om teknisk utveckling. Han hade stretat emot allt han kunde innan han gav efter och utrustade kontoret. Och det var hans sekreterare som använde allting. Själv hade han aldrig rört vid ett tangentbord. Om man verkligen ville, sa gendarmen, kunde man förstås finna spår efter deras beställning. Men ingenting raderas fullständigt i molnet. Det var möjligt, men var det verkligen nödvändigt? Jag visste inte att två personer kunde begravas i samma kista. Det finns så många hygienföreskrifter om allt och inget man lätt föreställer sig att princip att det finns så många hygienföreskrifter om allt och inget att man lätt föreställer sig att i princip allt är förbjudet. Men nej, den här gången var det tydligen möjligt, om nu inte min far postmortem hade utnyttjat sina kontakter genom att skriva några brev. Han kände som sagt nästan alla framstående personer i staden och även de flesta i styrande position, hur han nu än gjort,
Hur han nu än gjort för att få till detta sänktes de i jorden i samma kista i norra hörnet av St. Lys kyrkogård. Min mor var 59 år när hon dog och vid perfekt hälsa. Prästen hade irriterat mig lite under begravningsceremonin med sina enkla poänger om den mänskliga kärlekens storslagenhet som ett preludium inför den ännu mer storslagna gudomliga kärleken. Jag tyckte att det var lite osmakligt att den katolska kyrkan försökte dra fördel av dem. Om han ställs inför ett fall av äkta kärlek ska en präst hålla käften. Det var vad jag hade lust att säga honom. Vad kunde väl den där pajasen begripa om mina föräldrars kärlek? Jag var själv inte säker på att jag verkligen förstod mig på den. Jag hade alltid anat något uteslutande och privat i deras gester och leenden. Någonting som jag aldrig helt och hållet skulle ha tillgång till. Med det vill jag inte säga att de inte älskade mig. De älskade mig tveklöst och var ur alla aspekter förträffliga föräldrar, uppmärksamma, närvarande utan att överdriva, generösa när det var nödvändigt. Men det var inte samma kärlek och jag skulle alltid stå utanför den magiska, övernaturliga cirkeln som de utgjorde tillsammans. Deras förmåga att kommunicera var verkligen häpnadsväckande. Jag är rätt säker på att jag varit med om minst två fall av regelrätt telepati mellan dem. De fick inga fler barn. Och jag minns det året när jag kom hem från min examen från den förberedande jordbrukskursen på Henri IV-gymnasiet och meddelade att med tanke på de dåliga trafikförbindelserna till Saint-Lys skulle det vara mer praktiskt om jag hyrde ett rum i Paris. Jag minns klart och tydligt att jag kom på min mor med en flyktig men otvetydig åtbörd av lättnad. Den första tanken som dök upp hos henne var att de äntligen skulle vara ensamma med varandra. Och jag ville läsa det här för att jag tänkte att här tar han ju ändå i kärleken någonstans, en helt annan sorts kärlek som verkligen är av det här metafysiska uppgåendet i varandra som då har fruktansvärda konsekvenser för den här kvinnan som är inblandad och eventuellt då även för barnet, även om han påstår sig inte ha tagit skada av det. Kännetecknande för den här kärleken är väl också att den är över. Den är liksom ett ideal på något sätt som tillhör en svunnen generation, föreställer jag mig. Ja, precis. Jag tycker det är väldigt fin, men också egentligen psykotisk relation, att liksom vilja begravas i samma kista och gå upp i varandra. Det är liksom ju så psykosen beskrivs, liksom, att gränserna mellan jaget och duet upphävs. Så att jag menar, det är inte så konstigt att psykoanalysen säger att kärleken, det är att ge någonting du inte har till någon som inte vill ha det. Liksom, att egentligen, det är just den omöjligheten alltså, av två människors förening som får oss att vilja fortsätta älska varandra. Om allting är redan fixat från första början. Inte nog med att kärlek inte blir så intressant, men litteraturen i sig, skildringen av ett lyckligt kärleksförhållande, blir inte så intressant. Så att jag menar, han drömmer om det. Absolut, det är ett ideal. Men jag tror inte han skulle vilja leva så. För då skulle han inte ha något att skriva om. Tror jag. men uppfattar du det som ett ideal i boken? Alltså att boken framställer det som ett ideal? Ja, och jag tror också att det sammanfaller återigen, ursäkta att jag blir så biografisk, det brukar inte vara i vanliga fall, men nu sitter jag på så mycket information om det. Vet ju säkert allihopa här att han har gått och gift sig nu med en kinesisk kvinna, inte japan, för kineserna är ju lite mer, kvinnorna då enligt honom underkastade mannen än japanska, moderna kvinnor. Och han är ju väldigt lycklig nu och väldigt, man ser, det finns jättefint samtal nu som någon hade med honom i Köpenhamn nyligen. Han är ju, som fransmän säger, apaisé. Du tänker inte på Luciana Littrature i augusti. Det var inte Köpenhamn, nej, just det. Nej. Luciana. Ja, men Danmark då. Och så jag tror att han håller på att bli lycklig. Och ja, det är... Ja, precis. Vad ska hända? Jag läste det. Jag blev så här, faktiskt orolig. Jag kommer inte kunna fortsätta som för. Vad ska han ge sig på hennes? Men jag tror... Oh, det har en idé om vad han ska ge sig på hennes. Men det kan vi ta sen. Har du lust att läsa det utdraget som du har valt? Yes. Du kanske ska ta det på svenska eller? Men ja, jag satt på sluten då. Precis.
Ja, det är det väldigt cirkulärt, väldigt vackert, eftersom den första meningen i romanen är ju att den beskriver hur den här pillen ser ut. Det är en liten vit tablett, oval och delbar i första meningen. Och sen början på sista två sidorna lyder så här. Det är en liten vit tablett, oval och delbar. Ska läsa den? De två sidorna. Den skapar inte, den förvandlar inte, den tolkar. Det slutgiltiga, förresten, om det är någon som inte vill höra slutet så vill säga till. Det blir en spoiler här. Inte sista. Jag har inte läst, jag står i kö på den här. Det är ingen spoiler. Om vi hade läst okay, det innan hade det varit en spoiler. Men det här är jag tar inte sista raderna. Jag tar inte sista raderna. Okej. Okay. Jag pratar om frågan. Okej. Okay. Det slutgiltiga gör den övergående, det undvikliga gör den eventuellt, den tillför en ny tolkning av livet, mindre rikt, mer artificiellt och färgat av en viss stelhet. Det ger ingen som helst lycka eller ens verklig lättnad. Dess verkan är av ett annat slag, genom att omvandla livet till en serie formaliteter möjliggör den förändring. Den hjälper folk att leva. Eller att åtminstone inte dö, i alla fall för en tid. Till slut tvingar sig ändå döden på. Den molekylära rustningen krackelerar. Nedbrytningsprocessen fortsätter sin gång. Det går troligen snabbare för dem som aldrig har varit en del av världen. Som aldrig har föresatt sig att leva eller älska eller bli älskade. De som aldrig har vetat att livet är utom räckhåll. Dessa människor, och de är många, har som man brukar säga inget att ångra. Men jag hör inte till dem. Jag skulle ha kunnat göra en kvinna lycklig. Två faktiskt. Jag har berättat vilka. Allt var klart. Extremt klart. Redan från början. Ändå blundade vi för det. Hade vi kapitulerat inför illusionerna om den individuella friheten, det öppna livet och de oändliga möjligheterna? Det är möjligt. Det var idéer som låg i tiden. Vi hade inte formulerat dem. De passade inte oss. Vi hade funnit oss i att låta oss formas av dem. Förstöras av dem och till sist mycket länge lida av dem. I verkligheten tar Gud hand om oss. Han täcker på oss i varje stund och ger oss ibland väldigt tydliga riktlinjer. Kärleken som flödar så häftigt i våra bröst att vi tappar andan. De upplysta tillstånden och extaserna. Oförklarliga om man beaktar vår biologiska natur. Vår status som ängla primater är extremt tydliga tecken. Okay. Och idag förstår jag hur Kristus såg det. Hans återkommande irritation över alla förhärdade hjärtan. De har fått alla tecken, ändå blundar de för dem. Jag kan inte fortsätta. Då blir jag avslöjare. Du. Jag kör, okej. Okay. Okej, okay, vad bra. Så bra. De tre sista dagarna. Måste jag verkligen ge mitt liv för de här nollorna? Måste man verkligen vara så explicit? Det verkar så. Ja. Så det är ju stor litteratur. Alltså. Det här är ju den sista. Just det är där boken för mig vänder. Va? Det är där som jag tycker att han på något sätt tar sig ut ur satiren. Och man förstår att hans sorg är faktiskt uppriktig. Finns gärna. Mm. Det är alltså det som du läste upp delar av i slutet av romanen. Det är alltså en civil, lekmannamässig, men exakt beskrivning av verkan av serotonin. Mm. Och, kan vi vänta lite grann och liksom hålla samtalet här en stund till? Så ja, ja men absolut. Det håller jag med om, men det sker något nytt just de här raderna. Mm. Om han i tidigare böcker alltid lagt skulden på samhället, så verkar han nu lägga skulden på sig själv för till att det här inte gick, att den här kärleksrelationen gick åt helvete. Att det är faktiskt är lika mycket hans fel. För mig handlar serotonin egentligen om ången, om att faktiskt inse att ibland är faktiskt ens egna fel att saker och ting går åt helvete. Mm. Fast det liksom Florent-Claude, det som utmärker honom så starkt, det är ju någon slags total resignation och passivitet. Han har liksom olika möjligheter att liksom ta kontakt, att säga någonting, att liksom, handla, att skriva till handling.
Och i varje stund så gör han ju inte det. Precis, det var det du gick in på som jag håller med om. Att egentligen, han skiljer verkligen depressionen, alltså handlingsförlamning. Han agerar ju mycket, men han flyr från sig själv. Så aktionen är ju fiktiv. Alltså den ligger ju på en fiktiv nivå. Alltså ingen verklig. Det faktiska handlandet äger ju aldrig rum. Han vågar ju aldrig liksom ta tag i den här kvinnan och försöka vinna henne på nytt. Samtidigt kan han ju handla när han inte ska handla. Han kan ju till exempel ragga upp sin kollega och bli påkommen med henne av sitt livs kärlek. Det är därför hon drar. Så att jag menar, jag håller med om liksom, på något sätt tycker jag att, ja okej då, man kanske kan läsa det som att han är liksom deprimerad, handlingsförlamad, men egentligen inte så mycket mer än alla Ölbecks karaktärer. Utan det där tänker jag liksom, det är ett utmärkande drag för dem alla, att de kan inte göra det de vill göra, de kan göra vissa saker. Men också det här att de är determinerade på ett eller annat sätt. De kan kanske försöka, men det kommer liksom inte funka. Oavsett. Ja. Nej, men alltså, om man hade handlat till tid så hade det återigen inte blivit bra litteratur. Så att jag menar, jag tror man måste förstå också honom via, om man går in till exempel i hans referenser, i början på Submission, underkastelsen, så säger han, för att förstå en författare så måste man läsa, förstå vilka författare han själv läser i sin tur. Och det finns ju, tror jag, flera nycklar till just detta icke-handlandet. Det ena tror jag hänger ihop med att han älskar ju debattera, alltså en fråga liksom, precis som Centenbrini gör i La Montagne Magique, vad heter det? Bergtagen. Ja, Bergtagen går han in på slutet. Han går in på Proust och på Thomas Mann. Precis, och där, och alltså, för mig är ju hans böcker mer ett debattprogram. Alltså, han vill inte hitta lösningen en gång för alla för oss alla som någon form av Percival-figur. Va? Jag har hittat det heliga graalet, här är den, varsågod. Utan hans romaner är ju väldigt diskursiva på det viset. Att han får oss att handla. Han får oss att tänka. Och alltså, det sätt han gör det på är ju briljant, va? Men där skiljer väl ändå sig den här romanen ut, att om man skulle kunna läsa in det här uppbyggliga budskapet att ta chansen när du har den, jag gjorde inte det, nu är de förbi alla de här kvinnorna liksom. Alltså, det finns inte riktigt något sånt att hämta i hans andra romaner väl. Nej, för att om man ska gå tillbaka till The Taubelberg, så är det ju, han är inte Centenbrini, han är ju egentligen Nafta, va? I Bergtagen, tack. Så många språk, så jag kan ju inget språk ordentligt alls. Jag befinner mig mellan språken som det är idag. Vi förstår det ganska. Ja, tack. Jo, då är det liksom, jag tror att det handlar om att han vill att vi, alltså på något sätt, han ska inspirera oss till att handla bättre, eftersom han handlar illa. Så ni vad menar? Tror du verkligen det? Han iklär sig Kristusgestalten egentligen. Det låter väldigt uppbyggligt. Han måste gå under för... Ja, men han gör det. Ja, men det finns ju den här idén om ett offer på slutet. Ja, och det är inte säkert att han begår självmord. Det är ju det som är så fint. Han lämnar oss en form av suspens där. Men alltså gud. Vi kan inte säga det. Borde vi prata om religion? Har någon av er något att säga om religion? För jag blir helt chockerad. När det står så här, i verkligheten tar Gud hand om oss. Han har ju gått omkring och på massa, alltså på kyrkor, alltså gått, alltså vad heter det? Alltså, ja, just det. Han går, han åker på retreat, heter det faktiskt, i kloster. Jag är ledsen, men det heter retreat, så. Retreat är engelskt. Ja, men tyvärr kallas det så. Retreat. Ja, lite mycket bättre, tack. Jo, han har ju flera gånger alltså tagit in på olika kyrkor då, men sist då blev han ju utslängd för att han behandlade kyrkorna, alltså på de här reträtterna, som hotell. Och lite kom i mässan och så, men jag tror han försöker sig på någon form av konversion som Wismans. Han blir ju katolik i slutet av sitt liv. Wismans är väl temat för underkastelse? Ja, han har ju fortfarande inte löst Wismans problematik. För att, jag tror, ja, men vi kan prata mer. Vad tycker du om hans religionssyn? Nej, men jag visste inte att han hade någon. Eller jag tänkte att hans inställning till religion var liksom den här ideologisk krafts. Och jag blir lika chockerad av kärleken som flödar så häftigt våra bröst att vi tappar andan, de upplysta tillstånden och extaserna, oförklarliga om man betraktar vår biologiska natur. För mig känns det som att han...
Jag vet inte, skämtar han? Ja. Gör det? Det tror jag inte. Men nej. Du undrar, var kom det där ifrån? Ja. För de hade liksom inte hittat spår av det i den tidigare... I tidigare romanen liksom. Nej, alltså för det här, jag menar, i slutet så skämtar han ju. Måste jag verkligen ge mitt liv för de här nollorna? Alltså jag menar, det blir ju skämt i slut. Men det är ändå någonting med den där otroliga patoset som plötsligt kommer. Och sen kommer Gud och sen kommer kärleken. Och så vet man inte vart, jag vet inte vart jag ska vända mig. Jo, men det blir, jag tror att han ser på serotonin både som ett lyckopiller men också som ett implanterat lyckopiller av Gud. Alltså nästan som ett bevis på att Gud finns. Ja. Jo, för att jag menar, det finns ju inte någon annan, om man tittar på djurens rike, han har ju skrivit en del om detta också nyligen, jag läste en intervju. Om man ser på djurens rike så är inte lycka nödvändig för dem för att de ska kunna stå ut med sin existens. Men vi har ju fått den implanterad av vad? Är det för att vi ska, är det en självbevarelsedrift? Var kommer den ifrån, serotoninen, alltså lyckohormonet? Och det är för mig, alltså det är inte helt tydligt alltså vad han menar där med. Var kommer det här lyckan inom människan? Är det Gud som har planterat in det? Eller är det en biologisk produkt? Alltså som en slags restprodukt. Och det tror jag inte han själv vill ta ställning. Utan han får oss att ställa oss de här frågorna. Och sen tror jag att han faktiskt är troende innerst inne. Men han har ju dött väldigt länge. Och han var ju inne på den här sekten ett tag. Vad heter de? Realiterna. Och nu tror jag att han, alltså min teori är att hans nästa roman kommer han gå i, alltså i clinch med kristendomen. Nyligen sa han att det började gå för helvete, alltså började gå ut för västerländska kulturen efter 68, inte på grund av 68-rörelsen utan på grund av Vatikanen som revolutionerade sig, för att de tänkte shit, nu måste vi göra någonting för att behålla våra klienter, säger man inte, men troende. Och då moderniserar de sig. Och det säger Welbeck i senaste intervjun att det skulle de aldrig ha gjort. För religionen förlorade sin särart. Och därmed också den respekten vi hade för den. Så han är ju någonstans alltså arg på katolikerna för att de har revolution. Förstår ni alltså hur illa det är? Liksom? Att han är mer reaktionär. Han är liksom... Jag skulle nästan kunna tro att han egentligen vill tillbaks klockan, vrida tillbaks tiden till före franska revolutionen, kanske till och med före kungarna, alltså hela kungadömet, och kanske tillbaks någonstans till Retour eller natur. Alltså det finns någon sån här rousseauist i honom. Och där kanske finna Gud i naturen och djuren och allt det här. Det finns en otrolig liksom, fin natursyn ändå hos honom, och djur. Att han skriver om kycklingarna, det är ju... Han gillar ju korna, det gör han ju. Kor, ja. Alltså... Jag vet inte vad man ska säga som metafor för människorna, men liksom det är... Ja. Alltså, jag funderar bara på när vi pratar om liksom Welbecks övertygelse och hans konservatism och så vidare, så tänker jag ändå på en recension av Stefan Jonsson när den här boken kom på franska. En recension i DN där Jonsson frågar oss väl egentligen vad Welbecks popularitet idag är ett symptom på. Alltså att han liksom nationalkonservatismen, kristendomen, misogynin, offerkulten på något sätt liksom. Har ni någon män som går i döden liksom. Har ni någon idé om så här, vad är Welbecks popularitet ett symptom på? Vilka läser Welbeck liksom? Jag skulle säga alla samhällsklasser läser honom. Han har ju verkligen lyckats vara både högintellektuell och populär. Och det är ju det är liksom rena drömmen. Och alla i Frankrike, alla mina vänner, författarvänner, är ju superavundsjuka på honom. För att han har verkligen lyckats liksom prisa alla utan att bli populist. Och det är det som är paradoxen. Han är ju paradoxernas mästare. Och sen är det problematiskt nu också för att han har utökat ja till Spengelpriset. Tror jag på dig i min recension. Och Spengler begrät ju västerlandets undergång. Och sen är han ju som sagt vän med både sådana som Erik Drouet som är igångsättare, eller en av igångsättarna av Gula västerna, men också Finkel
Kraut, eller Kraut säger vi på franska. Mm. Alltså både, och Eric Zemmour, som tur är så finns det inga motsvarigheter till Eric Zemmour i det här landet än. Men vad som händer nu är högerextremisten, ja det är en sån här högerextrem intellektuell tänkare. Mm. Som han, som Houellebecq tycker om, och han tycker också om Trump, va? Så att han är ju, tycker jag, kan man vara både på gula västarnas sida och Trump liksom, det är ju, det är väldigt paradoxalt, men så att han är ju någonstans, tycker jag, också farlig. Han går in i, så han skildrar inte bara verkligheten, han nöjer sig inte med att hålla på med mimesis, va? Han påverkar också verkligheten, han går in i det reala, va? Om man ska snacka i psykoanalytiska termer. Litteraturen är inte mer realistisk, den är real. Alltså i det representerbara, i livet och i döden. Och jag ska bara citera, till på franska, men jag kan översätta det snabbt. Två meningar som han har sagt då till en fransk sångerska en gång. Hon heter Françoise Hardy. Han sa till henne en gång: "Je suis un messager de mort. Je suis venu apporter la destruction." Alltså jag är dödens budbärare, tack. Mm. Och jag har kommit för att bringa er förstörelsen. Mm. Så att jag menar... En dödsängel. Han är både fantastiskt och rolig, men också jävligt farlig. Jag vet inte, det ska bli jätteintressant att se några sociologiska studier över vilka det är som faktiskt läser Houellebecq och ja, inte. Ja. Och det vet jag inte. Men och vissa delar av hans framgångar beror förstås på det som Cinciana var inne på med hans liksom marknadsföringsförmåga och hans förmåga att skapa en myt kring sin person också. Mm. Men det är också någonting med texterna, att, och det tror jag framgår också av vårt samtal, att det, vi har ibland här haft svårt att skilja på huvudpersonerna och författaren. Och det tänker jag också beror på liksom någonting som att i hans böcker, jag läser åtminstone som hans böcker, som att det handlar kanske inte om att framställa de här karaktärerna som psykologiska gestalter, och så ska vi titta på liksom, hur gick det för dem, och titta, de reagerade så där, utan det handlar ju om att liksom, han sätter in dem i ett samhälle och så börjar det röra på sig, och så säger det någonting om samhället i stort. Och där tänker jag att hans sätt att provocera uppfattar jag då i alla fall som att han tar något drag som han kanske, eller någon idé som han på ett sätt kanske håller med om. Mm. Och sen drar han den så långt att det blir absurt, så att någon som jag, som inte alls håller med om de här sakerna, kan tycka att det är en lyckad satir. Medan någon som håller med om de här utgångspunkterna kanske tycker att det är en fantastisk, realistisk omvärldsskildring. Mm. Eller någonting sånt. Så att man kan ju misstänka att man kan läsa honom på väldigt olika sätt. Och det kanske vi inte kommer att komma fram till i de här rummen. Han har ju så olika förebilder. Han älskar både Balzac, för att Balzac kom ju med romanen i en tid där folk inte förstod hur världen hängde ihop längre. Han försökte ju läsa sin samtid, men han gillar också sådana som, det var vi inne på tidigare här, Lovecraft, som är ju verkligen science fiction författare, va? Och jag tror att hans dröm är att skriva realistisk science fiction, vad säger man, realistisk science fiction helt enkelt. Att alltså helt enkelt både skildra vissa samhället ser ut, men också påverkar det mot en specifik riktning. Och det är därför tror jag han håller på så. Mm. Och skapa identifikationsytor och känns så springa ifrån. Så han gjorde ju verkligen det med underkastelsen där. Han är ju... Bara säga någonting om det. När han underkastelsen kom i Frankrike, det var 7 januari. Det var ju samma dag som Charlie då blev attackerad av de här terroristerna. Och det är ingen i Frankrike som säger det, men jag tror, och jag har hört också flera säga det också, att de här terroristerna hade säkert valt den dagen på grund av att alla visste och alla väntade som på en messias, den här boken. Mm. Så att han har ju, han påverkar ju folk. Det handlar inte om vilka skar och så vidare, men han kan ju få folk att alltså, göra ju saker som som är verkligen, det är där man kan tala om ondska på riktigt. Mm. Alltså det är både ond och god litteratur. God för att den får oss att vilja bli bättre, men också ond för att den får världen att bli sämre också. Alltså jag hade aldrig stått ut med att läsa honom om jag på något sätt så här, jag sympatiserar med författarens åsikter. Eller jag tänker liksom mer som du, tror jag, Naima, att det liksom, den här litteraturen överskrider helt och hållet hans eventuella sympatier med liksom Trump och så vidare. Och,
och liksom rasismen, misogynin, homofobin, liksom, det är så mycket som jag tycker ändå att det är romaner som förmår överskrida det. Liksom. Överskrida skillnaden mellan det politiska och det icke-politiska? Nej, men överskrida någon slags författarens syfte och mening. Som att bra litteratur måste fungera på det sättet. Och det blir också, alltså, jag tänker när man gör saker så explicita som han gör, så är det svårt att tro att han försöker få oss med på något sorts tåg. Liksom, utan, och det kanske också att han slår så hårt i alla riktningar. Mm. Att det, jag har svårt, precis som du, att läsa det som någon liksom programförklaring och liksom uppbygglig mening att vi bör göra så här istället. Nej, det är en sån här tid, det är ju en skrattspegel. Alltså, jag tror mer som en första spegel. Och den är ju inte, den är inte som på vad heter han? Standals tid. Mm. När han tyckte att romanen skulle vara som en spegel som han rullade ut med vägen. Och jag skildrar det liksom verkligen som en spegel gör. Utan det är mer av en första spegel, och den är ju, vad heter det, alltså, den är vriden, va? Så att man ser ju inte, alltså den förvrider ju dragen hos oss. Mm. Så att vi ser ju egentligen på oss, alltså, vi får ju syn på oss själva, va? Det är liksom Bibeln. Bibeln kan du finna kärlek om du söker efter kärlek, men du kan också finna hat om du söker efter hat. Mm. Det är det som gör litteratur till bra litteratur, att den får syn på oss själva liksom. Och sen har... Det är väldigt olika också sinsemellan, så det är inte så konstigt att det är olika. Mm. Yeah. Men sen har vi ju inte kommit in på det som jag tror gör att vi kanske alla i någon mån gillar Houellebecq, nämligen hans humor. Ja, och en väldigt svart sådan. Eller liksom, jag har alltid haft det väldigt roligt i hans sällskap liksom. Och den avväpnar ju också, tänker jag. Alltså, den gör ju också att vi inte läser det som en programförklaring, utan som något annat. Mm. Jag tycker jag skulle säga att han har ju jag tror han är mer inspirerad av Baudelaires humor. Baudelaire skrev ju en kritik av humorn som är fantastisk. Han pratar om den satanistiska humorn och säger att den ska man akta sig för. Den hårda kalla humorn, det hårda kalla skrattet. Och Houellebecqs humor skulle jag säga är faktiskt väldigt fun. Han slår bara på dem som ligger på sen, men han står bara på dem som står. Men ligga kan vara bra ibland också om man har det bra. Men han slår bara på, ja, men liksom etablissemanget. Ett exempel är till exempel när han tittar på ett tv-program i Frankrike, har de nu väldigt, de gillar att vara goda nu. Arrogansen är ute i Frankrike, så nu har de så här program, så här hyllningsprogram, att de gör så här porträtt, säger att de skulle ta någon och inte ställa en Skarsgård till exempel och säga vilken fantastisk människa han är. Och sen så intervjuar den här som har gjort programmet, kanske alla hans vänner och fiender kanske till och med, och så varenda person säger vilken otroligt fantastisk människa den här Skarsgård är. Och sen så gör de här timmars, eller två, ibland två timmars program kring en levande person, alltså. Och Houellebecqs huvudfigur där i romanen, han sitter på ett hotellrum en kväll superblaserad och så här, och tittar på tv precis som han gjorde förr i tiden, man försöker hitta meningen i Bibeln. Han bara zappar sig fram och hittar kanske någon mening, och så kommer han in på ett sånt här program av en person, han bara, va? Har han gått och dött? För han tror att det här programmet, det här hyllningsprogrammet, har gjorts till en död människa. Och när han förklarar det, liksom, istället, de tänker, fan, han ser fingret på något. Vi behandlar folk som har dött innan de har dött, va? Och det har man inte. Och då skrattar man ju på grund. Alltså, då är det mer så att man lär sig något av det skrattet. Det är mer så här, jäklar, ja. Men jag tänker nog mer på så här liksom korta och ganska cyniska meningar. Jag har ett exempel här. Kunde jag bli lycklig ensam? Troligen inte. Kunde jag bli lycklig alls? Det är, tror jag, den sortens frågor man gör bäst i att undvika. Det är liksom för mig så här Houellebecq i ett nötskal. Han är ju väldigt bra på den där. Precis. Och gärna den här typen av reflektioner liksom sidställda med kanske en maträtt. Eller liksom ett reklamblad som ligger på bordet. Ja, men han måste säga det att han är också väldigt rolig, han driver med feministerna. Jenny, du fick mig att läsa i morse den här efterordet till Solana. Jag visste inte att han hade skrivit ett efterord. Han älskar Valérie Solana, som är en av de mest radikala feministerna. Han har skrivit efterordet till den franska utgåvan av Skammanifest. Precis, och det är så fint, för den börjar med att han bara ger sig på en viss feminism, inte säga feministerna, för det är ju inte alla feminister, inte likadana, va? Men han ger sig på den här klassiska feminismen, och han har ju så rätt, va? Jag skrattar också för att jag håller med ibland. Han utnämner ju också Solanas till romantiker och kommer själv ut som romantiker i det där efterordet. Mm.
Ja. Så att han är ju, ja, han är, hans humor, jag skulle kunna bara prata en kväll om hans humor bara. Han är så otroligt föränderlig och nyanserad och, mm. Ska vi inte släppa in publik? Jo, jag tänkte precis, på det. Vill du börja? Du kan få micken här. Har du några synpunkter på översättningen av den senaste boken? Okej, jo, det är så att jag bara läste den franska översättningen, jag recenserade den. Och den svenska som jag såg på nu, den verkar okej. Ja. Men i övrigt så, ja, vad ska jag säga? Nej. Tyvärr, jag kan inte säga så mycket mer. Jag har inte läst den. Jag tycker inte, faktiskt, nej, vet du vad? Jag ska säga, jag ska vara ärlig. Jag tycker inte om två sista sidorna var så bra på svenska. Det jag läste nu, jag var så här, de är inte, men det kanske är bara de två sista sidorna. För det är en ny översättare nu. Mm. Mm. Det är Sara Gordon som har översatt den, det ska jag tillägga. Men jag tyckte nog att översättningen var ganska bra. Okay. Alltså, det är ju inte lika bra som på franska. Det är ju inte det. Mm. Men jag tycker överlag att den var lyckad, förutom vad gäller typ så här, lite nedsättande idiomatiska uttryck på franska. Det hade inte översättaren så till faktiskt. Alltså så här, lite så här, snabba förolämpande uttryck. De satt inte så bra på svenska tyckte jag. Jämförelse med förra översättaren? Det har ju varit lite olika översättare. Och jag har faktiskt bara läst, jag har läst Anders Bodegård och Cecilia Franklin tidigare. Och Kristoffer Leandor översatte väl underkastelse, tror jag. Ja. Men synpunkter på dem? Nej, tyvärr. Nej. Eller Bodegård är grym. Så mycket kan jag säga. Andra frågor? Tre frågor. Har vi en bokcykel här också? Är det ingen bokcykel här? Där har vi en. Där har vi en fråga. Bra. Nej, jag har inte sagt att jag ville fråga. Jag sa bara att jag var på bokcykeln. Okay. Jag får tänka på en fråga då. Okay. Jag har ingen som jag har lurat ut i förväg. Men någon mer. Mats, du ville ställa en fråga tidigare. Och vi lät inte. Vill du ställa den nu? Om det nu var en fråga. Ja. Om det var en fråga, precis. Jag tänkte bara på att precis som det slutstycket som du läste där tedde sig som en lekmannamässig klinisk beskrivning som visar på alla de komplikationer som är inblandade när det händer som man summariskt beskriver som verkan av ett läkemedel. Men jag tänker också på vad ni pratade om mot slutet här, att det spelar inte så stor roll vad han tror och inte tror. Jag skulle säga att för mig så ter det sig som att han är en kristen författare. Och att bikten, den stora institutionen bikten, används på ett fantastiskt sätt och säkert i hans andra romaner också. Men det var märkbart i de andra stycken som ni läste där. Ja. Jag tror framförallt att han ser litteraturen som ett läkemedel. Va? Och att det är den, om det finns en räddning så finns det framförallt läsandet. Det var ju så han själv stod ut med sin ångest när han var liten. Han började skriva när han var tre, läsa när han var fyra. Nej, tvärtom tror jag inte. Läsa när han var tre, skriva när han var fyra. Men vilket är ju jättetidigt liksom. Är det tidigt? Det är inte att förstå. Och sen så var han ju väldigt isolerad. Alltså väldigt ensam barn. Så han läste enormt mycket. Så jag tror det är, jag tror det finns ett term för vad, när litteraturen börjar agera som nästan som en religion. Som en vän till mig, jag ska fråga honom vad det ordet var för något. Som egentligen inte är kristen utan mer, alltså inte agnostiker heller, men för tredje term. Jag får återkomma. Jenny, får jag läsa upp en kort dikt av Houellebecq? Ja, visst var du det? Som jag ändå satte till ett kliniskt seminarium för 10-15 år sedan. Är den lång? Nej, lång. Dikt
2005. Michel Houellebecq. Det finns ingen kärlek. Inte egentligen. Inte nog. Vi lever räddningslöst. Vi ska dö övergivna. Ropet efter barmhärtighet ekar i tomrummet. Våra kroppar är stympade, men vårt kött är girigt. Borta är löftena om en ung kropp. Vi går in i ålderdomen där ingenting väntar oss, utom det fåfänga minnet av våra försvunna dagar. En sprittning av hat och den nakna förtvivlan. Tack. Nej, det finns inga kärlek. Nej, men jag tror inte han har med sig själv längre. Jag tror nu har han en funnit. Ja. Men det, så tycker han om några år sedan. Det är en sakens natur. Att man gör ett arbete så förändrar någonting. Men jag, om man ska vara lite klinisk här. För jag håller på att utbilda mig till psykoanalytiker. Om två år kommer jag att komma till Paris och bli nej, men alltså, så tror jag att han lider av manodepressivitet. Alltså psykos, maniakodepressiv. Vad heter det? Fast när heter det bipolaritet. Jo, men alltså, det är egentligen inte samma sak som bipolaritet. Manodepressivitet. Det är inte samma det är sak den gamla... som... Exakt. Det är, ja, som är lite mer komplex än det bipolära. Det är mer än så. Det innebär nämligen att det är en melankolisk grund, va? Det är det. Och ja, så... Ni förklarar ju allt. Mm. Annars tycker jag att hans dikter brukar vara ganska roliga. Nu var den här, liksom, eller den var ju rolig för att den var så jävla mörk. Liksom. Men de är ju... tragiska personerna är ju roligast också. Titta på alla komiker som har begått självmord. Alltså. Nej, såklart inte. Men det är liksom, kan ju vara en försvarsmekanism, men det kan också vara ett sätt att överleva. Liksom. Jag kommer från ett land där humor var vårt sätt att överleva. Liksom. Mm. Rumänien, man drog på skämt hela tiden. Mm. Nu har det försvunnit för att folk är för lyckliga. Liksom. Humor. Det finns ju inga skämthistorier längre. Det var jättetrist. Så det hänger ihop, skulle jag säga, apropå humor. Det tror jag hänger ihop med tragedin. Liksom. Komedin och tragedin. Han är väl också ganska begåvad på detta. För det finns ju rätt mycket, det finns ju rätt mycket mörker utan någon humor i sikte också. Men sen så personen är inte så rolig. På middagar har folk som har sagt att på middagar säger han ingenting. Han bara tittar på folk och gör så här. Och röker väl? Han måste väl kedjeröka också? Ja. Jag såg honom på den här festen. Han var ju helt asocial. Och så såg jag plötsligt fick han en idé i huvudet. Aha, vad ska jag göra nu? Så började han gå jättesakta. Så här, supersakta. Till baren och ställde ner glas och tog två glas och gick tillbaka. Det tog en timme för honom att flytta sig. Så han hade tagit piller eller om han var full, men han var så helt. Så den där kvickheten, man vet inte hur han får till när han sitter och skriver. Liksom. Han är inte så kvick i sin gest. Man måste väl inte vara samma överallt. För mig räcker det ganska gott med hans författarskap på något sätt. Ja, jag är förlorad att jag läser på författaren då. Men jag tror han vill det också, att man ska läsa ihop dem. Han är en god marknadsförare. Nu har vi en fråga där. Nej, men jag kan ju säga att vad vi diskuterade i den här cirkeln var ju ganska mycket, som vi inte har varit inne på så mycket, i den civilisationskritiken som finns. Ja. Och vi diskuterar ganska mycket hur man ska se på den här personen som är huvudpersonen. Om hans, ja just det, om hans, vad ska man säga, livshållning från början och hans aktuella tillstånd. Om boken ger en förklaring till varför han, alltså om han lägger skulden för det någonstans. Det vill säga, är detta den västerländska mannens öde i dagens civilisation? Hur tänker ni kring det? Vi pratade en del om det, jag tyckte det var ett intressant tema. Det är en kritik av mondialiseringen, helt klart. Alltså den ekonomiska mondialiseringen. Globaliseringen. Ja, men jag menar, globaliseringen. Mående, i vilken mån, så att säga, kan man av boken förstå att det är ett resultat av ett allmänt civilisatoriskt förfall eller så? Alltså, men det är väl, jo, för det blir ju... Alltså, av libido som inte bara finns hos honom, utan som man nu pratar om finns hos unga människor också, till exempel. Alltså, det finns ju fler tendenser som man plockar upp ur tiden. Precis, han sammanför både kritik av globaliseringen och sen också alltså vad globaliseringen har gjort med jordbrukarna, alltså småfolket.
Men också karriärismen idag, att folk investerar bara i sig själva och inte de mänskliga relationerna längre. Så att det handlar också om kritik av de mänskliga relationernas försvinnande, tror jag har sagt om någon gång. Att de håller på att försvinna helt och hållet. Ju mer vi håller på att connecta oss, så desto mindre samtalar vi med varandra. Så att det är också en kritik av hela den moderniteten, skulle jag säga. Det är kritiken indirekt. Det finns ju också här, också i de passager som du läste där på sista sidan. Där går han ju väldigt uttryckligt åt individualismen som helhet. Ja. Så att det är ju inte något som kommer. Jag menar, han skriver ju fram ett tillstånd, tycker jag, som känns väldigt typiskt för senkapitalismen och globaliseringen. Men det verkar ju som att hans verkliga kritik går mycket djupare till idén om förverkligandet av individen och kanske framförallt då förverkligandet av kvinnliga individer som sabbar hela den här då liksom naturliga ordningen i kvinnor som ger och män som tar. Mm. och där är han ju ganska hård också mot de mödrar som inte uppfyller sin roll och som inte beter sig, vilket ju de flesta som förekommer i hans romaner, så som man förväntar sig av en maka och mor. De blir ju också hårt dömda, samtidigt som man ju kan se hur det är en effekt av en liberal grundsyn. Jo, för att han blev ju lämnad av sin mor på grund av att hon ville göra karriär, va? Så att det är därifrån hans kritik av den moderna kvinnan kommer ifrån egentligen. Han har ju fått uppleva vad en modern kvinna innebär som barn till den moderna kvinnan. Men sen tror jag också den här kritiken av, som är såklart indirekt, handlar också om att det är en illusion att vi är fria, tror jag att han vill säga oss. Jag tror det går mycket djupare än så. Och där tror jag att man får gå till Schopenhauer, som var filosof som har förändrat honom mest. Och det är ju en stor pessimist. Men också buddhist. Som inser liksom att varets innersta beståndsdel finns ju, alltså den meningslösa tomheten, va, som får världen att hänga ihop. Liksom. Och vi måste också göra oss av med våra jag. Samtidigt, och det är en depressiv tänkare, Schopenhauer, men han kan också, om den, han läses på rätt sätt, tror jag, göra mycket gott, för den skulle kunna få oss att bli av med våra egon. Alltså, det kanske världen skulle bli bättre om vi alla blev Schopenhauerianer. Och utplånade våra jag. Vet inte vid vilken ålder blev han övergiven? Ja, jag tror det var när han var ett år gammal bara. Ett år gammal. Mm. Då kom han till då hade de flyttat. Han är född i nya, vad heter det, inte republik. Mm. Ja, republik. Så det, han har också fått känna på kolonialismen. Ile de la Réunion. La Réunion. Ja. Tack. Ile de la Réunion. Att, men sen är ju inte han, alltså hans karaktär är konsekventa när de i ena sidan kritiserar den alltså ekonomiska globaliseringen, men bejakar den sexuella globaliseringen och tycker att man ska gå till Thailand. Och den sexuella globaliseringen är den mån som det är kvinnorna som är handelsvaror. Ja, precis. För manligheten befinner sig i en kris som är kanske parallell med någon slags västerländsk kris. Men var kvinnligheten kommer in där, ja. Nej, men det är väl just det här som min lärare sa i skolan häromdagen, att faderns lag har ju försvunnit. Alltså det finns ingen auktoritet längre i samhället. Fäderna är inte så auktoritära längre. Men hur det är nu i Sverige. Men i Frankrike så... och det finns en, ska man säga, en förvirring i samhället som jag inte hänger ihop med mannens kris eller inte. Eller faderns kris. Men det är någon... Det är inte så överallt. Nej. Vi är några stycken icke så få som finner den faderliga utövandet av den faderliga auktoriteten i förhållande till våra barn och våra medmänniskor helt oproblematisk. Jo. Vi behöver inte ens göra oss gällande. Det räcker med att vi är närvarande. Ja, bara närvarande, precis. Mm. Och det får man inte säga som feminist idag, att vi behöver män eller fäderna. Men vi måste vara närvarande. Va? Men ni måste vara närvarande. Har vi fler frågor från publiken? Mm.
I sådana fall så tror jag faktiskt att vi ska avsluta här. Innan jag tackar er så vill jag bara säga att vi kommer ha ett kritikersalongen den 3 december. Där Martin Engberg och Björn Kålström kommer hit för att prata med mig om Susanna Alakoskis Bomullsängeln. Så välkomna tillbaka den 3 december. Tack Naima Chabun och sin senare Ravini. Tack för att ni kom.